Jaha Sebbe, första skidagen. Hur känns det? Bra med tanke på omständigheterna. Oj, där är Matterhorn igen. Bra med tanke på omständigheterna. Vilka är omständigheterna då? Anders... Nej, jag kommer inte på bara. Jag ramlar. Och vad är det du har i glaset där? Du menar inte att du dricker öl när du åker skidor här? Nej, jag kommer inte göra något för det.